Hej och välkomna till en ny... Oj! Video. <laughs> eh, vad är det här för spel? Jo, det här är ju, det här spelet. Jag ska trycka på eh, den här osten 30 gånger. Okej. Okay. Wow. 30 gånger. Wow. Nu kör jag. Eh, det verkar som jag ska fly från en råtta ja där är säkert zon, eller vad det är. Så man kan bara gå in och springa typ. Eh, det är inget där typ. Var är råttan? Ah, det är också säkert här. Eh, Var är den här? X? Nej, det kostar robotar. Och jag har bara en robot kvar. Så det är inte mycket kvar. Vad är det här? Och, nej! Nej, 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 nej. Nu måste jag trycka igen. Vad är det här? Bla, bla, bla. Så. Så, hade är jag kvar igen. Um, vad är det här. Så, kör nu. Vi har bråttom. Vi måste rymma från en mega ful råtta, antar jag. Uh, jag vet inte riktigt hur, hur den ser ut, men jag vet uh, ingenting, typ. Vad är det här? En ost? Ah! <laughs> <laughs> Det där gick inte bra alltså. Okej, okay, nu är jag rädd. Nu är jag jätterädd. Hur ska jag gå? Nej Det där gick inte bra för mig. Okej, <laughs> vi kör igen. Wow. Kul. Alltså <laughs> Det här smällen är kul. Jag har aldrig spelat den här spelet förut. Och jag tycker att den där råttan är faktiskt lite lik. man på! Den där är råttan är lik. Nej. Uh. <laughs> Nej det där är inte. Okej, okay, var är råttan nu? Den där är råttan. <laughs> mm. Okej, okay, jag ska bara kolla igenom lite här. Här eh, har vi den gröna osten. Och där är råttan igen. Wow. <laughs> ja, eh, um, jag tänker springa ut härifrån. Hur ska jag göra det där då? Brukar <laughs> det inte finnas nycklar där man ska liksom eh, rymma? Eh, jo, det finns det. Så blir det som man kör Piggy. Där finns nycklar. Där finns rött lås. Röd nyckel, vad finns här? Den är låst. Oh! Elin-råttan är kvar. <laughs> Okej, okay, okay. Nu Spring, Elin, spring. Nu har du om. Nu har du om. Okej, ja men jag går här. Jag springer så. Åh oh, herregud. Jag var nervös, jag blir. Jag blir jättenervös. Hur ska jag göra det här? Det här kommer inte att gå. Jag bara springer ut och dör av råttan. <laughs> det är typ det enda jag gör, liksom. Ehm. Men nu klarar man från råttan? Ehm. Egentligen. Jag vet inte. <laughs> råttan! Och där är vi Wow. Där har vi rott Elin rottan råttan igen. Och där har vi en som rör på

Hallå? Åh! Oh! Nu <laughs> ska jag göra det här. Var är elin Var är Elin-råttan någonstans? elin Var är du? <laughs> Så jätteful. Hallå elin Var är du? Megarottan, mega Rotan, mega elin Var är du? Jo, Jag vet inte vart. Man går runt och dödar folk, typ. Okej. Okay. sa samma, jag springer typ. Åh oh, nej! Jag är rädd. Jag är jätterädd. Hur ska jag klara det här? Jag kommer inte att klara det här. Det går ju inte. Jag har fångat upp en ostbit. En enda ostbit, ja. Åh oh, nej. Oh, den här Någonstans. Gäller Elin Elinråtta, var är du? Var är du Elinråtta? Jag vet inte vart. Jag vet inte vart Elinråtta Något? Elin någonstans. Och där är du! Hej Elinråtta! Elinråtta, var är du någonstans? Var är det? elin Jag vet inte. Vart? jag springer här. Jag springer. Typ. Ska hon... Jag springer efter henne. Här. Den kanske är säkert. Jag vet inte. Där är ju... Nej. Det är ju någon grej där. elin Var är du? Var är du någonstans? elin Nej. Typiskt. Jag tappade bort henne det var ju bra. nej. Verkligen inte. elin Elinrotta, elin Rotta var? Där! Där är hon. Var är elin Rotta någonstans? Var är elin Rotta? elin Rotta? kom nu. Var är du? Vi kör liksom lite liksom, gömma mellan typ osttunnel och en stor mega Elinrotta Rot liksom. Ehm... Elin... Oh! Okej, okay, jag blev jätterädd. Åh oh, nej, en elinråtta jättenära mig. Oh, hur ska vi göra det här? Nej! Wow, det där var oh, verkligen nu. Jag googlade snabbt. Vad förstod jag googlade? Wow, vad rädd jag blev. Jag blev skiträdd. Gud, elirota, var är du? Var är Men El någonstans? Elirota, var är du? Det? <laughs> det vet jag inte. Men strunt samma, det var allt för den här videon. Glöm inte att tumma upp den här videon om ni tycker att den här var kul. Eh, så prenumerera och följ mig på Instagram. Eh, och en sak till. Om ni vill eh, att jag ska bygga liksom ert hus i Loxburg eller inte så, eh, så heter jag så här på Instagram. Nej inte på Instagram. Jag menar på Roblox. Eh, om ni vill att jag ska bygga ert hus eller det där eh, så tumma på den här videon om ni vill att jag ska göra det eller inte. Så vi ses och följ mig på Instagram. Eh, jag kommer att köra det här spelet en gång till, eller fler gånger. Eller nej, det var inte alls slut, menar jag. Eh, jag tänker köra lite mer, några minuter till. Eh, kanske typ fyra minuter till, jag vet inte. Jag måste hinna redu reducera den här. Åh, oh, där är en ostbit. Wow. Inte dåligt. Två nio. Wow. Kul. Nej. Okej, okay, jag är jätterädd för Elinrotta. Eh, jag kallar råttan för Elinrotta. Jag vet. Eh, Elinråtta, var det du? Var det Elinråttan? Eh, jag springer och är rädd. Eh, och jag vet inte riktigt. Eh, jag vet <håh> <håh> Nej, Elinråtta! <håh> Nej, Elinråtta jagar mig. Elinråtta jagar mig. Nej! <håh> alltså, jag blev Wow! <laughs> alltså jag blev skiträdd för Jellyråtta. Nej, det är låst typ. Okej, okej, okej. Det där gick ju jättebra. Nej, verkligen inte. Jellyråtta, var är du? Var är du Jellyråtta? <laughs> Vi ses i nästa video. Så var det så bra, då.